Denna video visar hur du tar i bruk ditt digitala bibliotekskort i Todo. Gå in på Todo och välj bibliotek i menyn. Klicka på Anslut bibliotekskort. Om du redan har ett bibliotekskort till Arkadas bibliotek, välj Jag har redan ett bibliotekskort. Mata in numret på ditt bibliotekskort och din PIN-kod. Klicka till slut Anslut kort och du har ditt digitala bibliotekskort i Todo. Om du inte har ett bibliotekskort till Arkadas bibliotek tidigare, välj Jag har inte ett bibliotekskort. Fyll sedan i dina uppgifter. Välj en PIN-kod som du lätt kommer ihåg. Godkänn användarvillkoren och tryck på Registrera nere på sidan. Då du skapat ditt kort behöver du ännu gå till Arkada Finna för att registrera ditt kort. Arkada Finna finns på adressen arkada.finna.fi. Klicka på ikonen för att komma till inloggningen. Logga in med ditt Arkada-användarnamn och lösenord. Mata sedan in bibliotekskortets nummer som du nu hittar under Bibliotek i Todo samt PIN-koden du nyss skapade i det angivna fälten. Via Arkada Finna kan du bland annat förnya dina lån och reservera material på biblioteket. Om du har frågor, kontakta biblioteket.